Jag vet inte om tittarna liksom vet om var vi är med bara den här bilden de ser nu. Det är liksom något blått där uppe, Adam. Om jag backar lite. Oj, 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 oj. Där har vi den. Ja, just det. Tittarna kanske tror att jag sitter i liksom ett soligt Venedig och lapar sol. Men det gör jag inte, Anton. Nej. Utan jag besitter i ett mulet, skulle jag säga, bro. Oh. Utanför Stockholm. Heter stället bro för att det finns en bro mellan de här två husen? Det vet jag inte. Nej, det vet inte jag heller. Men det är ett passande namn i alla fall. Ja, så är det. Någonting jag vet är att Brogrillen är ju kända för sina tunnbrödsrullar, Anton. Ja, Sveriges godaste har de blivit utnämnda till. Ja, och de är väl liksom, Videgård har ju satt sin stamp of approval här. Den kände kocken, ja. På TikTok då så brukar han visa upp då hur han lagar sina rullar. Tacorulle, Ikea-rulle, kaosrullen. Ja. Och det var en rulle som det stod så här: tagga en person som du vill ska äta upp den här kanske. Eller vad så. Tagga en som du tror skulle kunna äta upp den här. Och då har folk taggat dig och mig. Ja. Och du har blivit väldigt intresserad av den här rullen. Just det. Du har fattat ticke för den här rullen, skulle man kunna säga. Ja, kan man säga. Det är alltså 15 korvar i ett bröd då, med mos och grejer, va? Ja. Ja, lite räksalla kanske. Ganska stor. Ganska lång tid, ta sig hit, Adam. Ja, det gjorde det. 3 timmar satt vi på tåget klockan 06. Då är det tur att vi har en videosponsor idag, Adam, som heter Readly. Utan dagens videosponsor så hade jag suttit och bara glönat rakt in i sätet framför mig hela vägen upp hit. Just det, och istället då för att glöna i sätet så glönar du ner i Readlys app. Och Readly är den här fina appen, du vet, som samlar magasin och tidningar, dagstidningar, över 6000 tidningar, veckotidningar, dagstidningar, en och samma app. Ja, och det är inte bara svenska, liksom internationella stora tidningar också. Så är du motorintresserad, du kanske är hemintresserad, mode, ja. Mat, Adam. Eller är du en, liksom en fitnessprofil, ja. Och behöver inspiration till höstens träning. Ja, då kan man då öppna upp appen och bara söka på de här fitnesstidningarna som man då önskar att läsa. Och det fina med det, Readly, är att du kan läsa offline. Så att när man låg i sommarstugan i somras så kunde jag läsa utan att liksom ha täckning. Och på tåget idag så är det ingen täckning överhuvudtaget. Nej. Så det var ju perfekt då att man kan läsa offline. Ja. Och du kan bokmärka dina favorittidningar eller magasin eller dagstidning, vad heter det? Det är det man kan göra. Det är ganska trevligt också, man kan hålla på och zooma så här, så man, det är inte så jobbigt att läsa en telefon som man verkar tro. Det är ganska smidigt. Ja, det är det. Nu, ja. Speciellt nu när skärmarna är lite större. Ja, och bättre. Och det är så att vi har en liten kod till tittarna, Anton. Såklart vi har. Följer man länken i beskrivningen och använder vår kod, det kan man se upp när man vill. Och efter det vill man fortsätta läsa alla de här tidningarna. Så kostar det endast 119 kronor i månaden. Ja. För alla tidningar, 6 000 stycken. Just det, det otroligt. Finns en del att göra. Ja, och en del att läsa. Ja, framförallt. Ja, så detta är från läskunniga tittarna, kan man säga. Alltså, skulle man kunna säga. Det är mycket bilder också i och för sig. Det kan vara kul att titta på. Ja, just det. Just det. Men ja, vi tackar Readly för samarbetet och de gör detta, liksom, den här kanalen möjlig, ska jag säga. Ja, för att vi ska kunna ta oss upp till bro här nu och äta den här otroliga kebabrullen bland annat, va? Just det. Inte kebabrulle. Tunnbrödsrulle. Plural kanske? Rullar. Här är liksom Wall of Fame, kan man säga då? Ja, det kan man väl säga. Här är liksom alla, vad ska man säga, Brogrillens bravader. Alla, ja, alla gånger han varit med i tidningen. Han är hjälte även i Turkiet, så. Ja, här, kolla. Godkänd av tunnbrödsrullens vänner. Oj! Ja, otroligt. Han var snabbare på sociala medier än vi var. 2013, utmärkelsens årssatsning. Ja, det var han, fan med det. Det var han, fan. Han pionjär. Vi ser även att det är lite olika kändisar som har varit här då. Kristoffer Appelqvist, komikern. Sebastian Larsson, fotbollsspelare. Glenn Hussein, också fotbollsspelare. Och här har vi Mikael Thorning. Komikern också, va? Ja. Här är även då Erik, då, kändisen. Vidigo, han har ju ingen rulle. Ah, no. Det kan ju vara så här att det inte bara det att han är känd för stora och roliga grejer som vi åker hit med, utan att det faktiskt är gott också. Men hur vet vi att den är stor då? Vet vi det? För att den är 15 korvar i. Jag kommer beställa den här bjässen. Ja. Och så tänker jag att du kan väl testa några olika. 007-rulle längst ner, där. Ja. Vad är det på den? Det är chimichurri. Okej. Det gillar inte du. Men James Bond kanske var en... Han älskar chimichurri. Jag har sett några Bond-filmer, jag har sett alla, så jag har missat den här chimichurri-biten. Ja, han brukar ju ofta dricka martini och sånt, men inte chimichurri. Chimichurri, shaken och stirred. Vad har vi i din rulle då? Nej, den får inte vara med. Okej. Den skrämmer folk. Ja, de är skräckslagna. Men strömmingen är borta? Ja, den är borta. Och pyttipannan och raggmunken. Ja, så vill ni ha det så kan ni åka någon annanstans. Ja, just. Och ni ska vara så att ni hoppar in senare, långt om några månader och tänker, oh, undrar när de var här. Så kan man se det, för det pumper dödskallar. Halloween-tider. Ja, just. Kolla, spindlar och grejer i taket. Det är lite sån USA-tema också. Corvette, Cadillac, Shell. USA-flaggor. Ja. Och så har han sig själv också, det är ganska trevligt. Jag tror helt enkelt att vi ska lägga beställning. Ja, det vi ska beställa är en sån, vad heter den där stora rullen? Ja, vad heter den? Kan säga matkommarullen, det är ingen, det finns ingen namn där. Ja, ja, matkommarullen. Matkommarullen kan säga, det är ju ja, den personen vi har framför oss här är Farouk. Yes. Du har ju startat Brogrillen.
Det här är din idé, så att säga. Vad vi förstår här så är det ganska populärt. Det är många som kommer från hela liksom, landet för att äta här. Ja. Och nu så är du liksom känd på TikTok också. Ja, vi har haft 2 månader nästan 24 000 följare. Ja, det är kul. Det går ju riktigt bra. Ja, det går bra. Och sen även liksom Videgården satt sin stämpel på detta stället. Jajamän. För jag tänker att Adam kanske ska börja med en sån Videgård-rulle också. Ja. Ja. Den är, om den är så världskänd eller Sverigekänd så vill jag ju testa den. Världskänd, för den som kommer första gången till Brogrillen, det är i Videgård, som man heter först Videgård. Ja. Men det finns flera Videgård? Ja, jag har haft 4 stycken. Vilka rekommenderar du? Den i första. Den första? Den standard. Standard. Då, okay. Då tar vi en sån då. Då tar vi en standard, okay. Och så tar vi matkommarullen också. Det fixar vi. Ska alla dem på? Ja, de var, okay, de var mina dem. Och det var dina korvar? Ja, då kör vi. Vi kör. Så vad är det på den här rullen? Det är mos. Det är mos och det är bara några korvar. Okej, okay. 15 stycken korvar. Vad är det för korvar då? Det är cabanos. Cabanos. Ja, den var mat i den. Allting på den nu vill jag. Ja, jag kör på. Och jävlar vad många det var. Ja. Vanlig stark, stöpstark, vilken bra. Vi tar den som du rekommenderar. Jag står här bakligt, jag får inte plats i köket någonstans. Nej. Det är korvarna tar för mycket plats. Och så är det räksallad eller? Ni hänger aldrig eller något? Nej. Nej. Kör vi bara. Och så räksallad och så sallad. Och sen rålök. Ja. Rostad lök. Rostad lök. Ja, det hade du där uppe. Ja, det gick snabbt att göra den också. Det här gick... Det ska vi rulla in. Ja, får se hur vi rullar den här då. Hur många rull... Oh, jäklar. Ett bröd till. Ja, ett bröd till. Okay, det... Ett sånt nödbröd kan man säga. En till som har beställt den här innan va? Men jag har lyckats äta upp den också. Ja, han har inte lyckats. Så du kanske blir först? Så jag lyckas äta denna så jag blir först. Oj, den ser tung ut. Ja. Hur många rullar tror du att du har rullat den här dagen? Ja, det är bra fråga. Han sa att den väger som ett nyfött barn här bak. Alltså, ja, det syns. Det här ser ut. Ja, den ser ju otroligt fin ut. Herregud. Ja, fin. Jättefin. Det är en otroligt... Då kan vi bygga lite till. Var det 1,8 det var det någon käkar i Aftonbladet Expressen. Ja, här på Brogrillen. Nej, inte här, inte hos mig. Okej, okay. Har du vill sätta Sverigerekord nu? Ja, i Sverige. Nu kommer liksom mos, bara öser på en mos där i. Vad svårhanterlig. Den är svårhanterlig den här rullen. Ja, ja. 1,86. Ja. Nytt rekord då. Ring Aftonbladet, vi behöver artiklar. Ja, men de ser detta. Adam, du ser nästan lite skräckslagen ut också. Ja, ja, den var tyngre än vad jag trodde. Ja. Ja. Och ja, du trycker ner den i baljan. Ja, det är som en bukett. Men nu, den ser inte så farlig ut, den sticker bara upp den lite. Korvan var gömd. Här i. Vanlig. Vad är det? Är det kiosklagat mos eller? Ja, det är kiosklagat mos. Man kan inte säga hemlagat mos på folk driver. Ja, jag vet. Och sen, ja, jag vet. Stark senap kör vi på den. In i en ketchup, Erik Videgård gillar inte ketchup. Aha. Den som vill ha, det får gärna säga. Men han gillar inte. Han gillar inte. Räksallad. Vanlig sallad. Vanlig skrötsallad. Rödlök. Båda rödlök och rostad lök. Ja. Då ska vi rulla. Jag har aldrig visat när jag rullar till TikTok. Inte? Någon gång var det nyfiken. Jasså? Första rullen och första rullningen. Ja, där har vi min då. Perfekt. Så att Anton, du får komma ut från spenaren där nu. Ja. Jag lägger under Halloween-temat. Bra. För nu ska jag köra rulletema. Roll. Ja, just det. Jag har visat den här förut, men jag gör det igen. Den är enorm. Hur äter man den? Jag vet men, inte. Men... Du fick ingen sån. Jo. Jo. Hundratals. Riktiga. Ska man äta? Ja. Ah. Skål då. Kladdiga. Mm. Känn på den här. Du får släppa din. Bara känna. Oj. Tung. Hur går det? Det går bra. Den här var jättegod. Mm. Det är bra. Kämpa bara. Ja, tack så mycket. Moset är superbra. Är det första tunnbrödsrullen vi äter? Ja, i mitt liv. Är det det? Mm. Hur står sig det mot en halvspecial hemma då? Det är väl nästan hellre så att säga, men jag tycker nästan att den är lite trevligare. Men jag är inte säker. Jag har aldrig ätit en riktigt vinnarspecial heller. Så här ser min rull ut nu. Snart halvväxt, du äter fort idag. Jag är så rädd att bli mätt. Så jag tänker att jag skyndar förbi den. Jag hinner inte bli mätt. Smart. Men den här var ganska trevlig, den här Videgårdsrullen. Det var mycket papp på.
Vad är papper och vad är bröd? Jag vet inte. Så kul nu. Förutom om vi håller fram vet, en sån minigan. Mm. Alla piper. Men det är mer kul. Det är jävla mer kul. Vet du, jag äter ju sällan korv. Men när jag väl äter det. Då äter vi 15. Mos är otroligt mättande. Ja, det. Fan, det är som en bukett. Inte vacker. Den är inte när du kommer till din käraste på alla hjärtans dag. Någon har nog blivit glad. Ja, den hungrig. Alla måste beställa en ny rulle och jag måste vara med. Ja. Så jag kan pausa den lite. Nu har vi TikTok-kändisen har kommit in här i köket. Just det. Det är du som brukar göra alla rullarna på TikTok här i Brooklyn, eller ja. Ja, exakt. Ja. Jag skulle vilja beställa en IKEA-rulle. Ja. Ja. Sen kör man lite sån lingonsylt på. Ja. Gräddsås, ja. Oj, oj, oj. Fin. Oj. Nu kommer mästerverket. 5, 6, 10 stycken. Ja, den här kommer bli blöt. Ja, den är fin. Jag kan skälla den. Mm. Ja. Ikea-rulle klar. Perfekt. Perfekt. Mycket bra, mycket bra. Jag tar med mig den direkt till bordet sånt. Ja, bra. Direkt från, vad ska man säga? Köket. Ja. Just det. Din kommer inte vara torr, det kan jag lova dig. Nej, men det är för att det är gräddsås i. Och lingon. Ja. Och mos. Jag är glad att den här är kvar. Men den är fin, va? Ja. Det är en av dina favoritrullar, va? Det här är den bästa rullar jag ätit. Oj. Jag är lite orolig för det här besöket på ett sätt. Varför? För detta är min första tunnbrödsrulle någonsin. Det är lite som att börja dyka i stora barriärrivet. Mm. Vad går jag sen? Tänk så, du har dykt i barriärrivet. Kommer hem, dyker liksom i Östersjön. Hur kul är det? Här, visar, här ser Videgård 2, det är morötter på den. Mm. Vad är det svarta där? Det är såsen. Ah, okej. Okay. Det är saffran. Saffranväxsallad. Den ser fin ut. Två lammkorvar. Två lammkorvar också. Ja, ah, så där. Är den god? Ja. Den är god, va? Ja. Jag har en fråga kocken. Jag vet inte. Pappa har blivit som nej. Men det var inte så dum idé den här. Nej, vad fint. Det är liksom mosbricka. Alltså den klassiska. Ja. Men det är invirad i en rulle. Ja, fint. Vågar jag säga att den bara är bättre än den förra? Får man säga det? Det får man säga. Kanske inte ser så trevligt ut där. Men, men den är smakar bättre. Än det ser ut. Mm. Den har ingen riktig stadga den rullen. Nej, man får tygla den med för sina tummar. Ja. Och ni ser tumavtryck så är det mitt. Och Cisa, titta på det här. Zooma inte in på den här, för då kan man se mitt tumavtryck. Ja. För då kör jag enhance, enhance, enhance. Ja. Och så ser de mitt tumavtryck. Ja, nu höll du fram tummen i mig. Ja. Enhance, enhance, enhance. Det var inte smart. Jag tar korv för korv. Oj. Det är lite många korvar kanske för men förresten. Det enda jag tugga för korv. Jag är glad att jag fick till stallen. Ja. Balansen är inte jättegod. Det är typ lika mycket mos som min vanlig. Ja. Men 7 gånger mer korv. Mm. Men det, jag får säga att den är matig. Även av de här små alltså. Det är någonting med mos som gör att det blir mättande. Jag tar liksom korv för korv. Oj, det var lång jävla. Men hur många har du kvar egentligen? Jag vet inte, jag tror att de växer här i. Ja, det har blivit en korvodling. De har nog fröat av sig i botten. Mm. Det är väl så korvar gör, va? De växer, som sparris. Det som jag har sett så gör de det. Jag såg någon sån här korvodling på TikTok. Nej, det var alltså länge sedan, typ National Geographic eller någonting. Ah. De besökte så här, de kör ju det How It's Made, vet. De besöker fabriker. De besökte en bongo då? Ja, men det var så på fält då. Stack upp såna, korvarnas. Och så gick man bara drog upp dem. Mm. Bra. Inga rötter, ingenting. What? Lägga det på grillen. Inte för att jag är någon botaniker eller arbonist eller vad heter det. Nej. Kolla. Jag sticker en korv ut i botten. Den drar ut han här. Det är som plockar pinn. Eller den drar det korta strået. Men den är matig, va? Alltså mättande. Det måste den vara. Ja. Gillen, du syns. Ja, det är Hyséns rulle. Ja. Det är vanilväxsallad, ja. Saffranväxsallad, chiliväxsallad, curry ketchup, starksenap, picklad chili, ja.
och vanlig spärsallad, rödlök, rostad lök. Och bacon. Vad är det bruna? Curryketchup. Curryketchup? Ja. Oh. Ah, sådär ja. När jag träffar Glenn ska jag säga att du gjort om receptet. Ja, hälsa så mycket. Ja, det ska jag. Men nu är det två vanliga korvar kvar. Hur många stumpar har du kvar? Tre. Plus en fyra. Rolle. Ja, två halva blir ju... En hel. Just det. Gånger två. Mm. Blir matten med matkorna här? Jag visste inte. Alltså, är det matig? Är du mätt? Ja. Jättemätt eller? Nej. Det tråkigaste med såna, när man kör, testar såna här utmaningsgrejer. Tråkigt är att sitta och tugga samma sak hela tiden. Mm. Det är proteinet som är problemet. Ja, alltid. Man ledsnar något oerhört fort. Mm. Hemma så kör vi alltid måsen. När vi ska försöka köra ner. Men den veckan vi är här uppe i Stockholm så är Sörväs ute och på rimmen. Ormen. Sörväs är här något. Du kanske kör den principen. Ja, Sörväs. Kobra-principen. Ja. Jag vet inte riktigt vad det är, hur man gör, men... Man sväljer helt, ja. Framåt, så bara. Ja. Man sväljer helt, ja. Ska du sväljer den helt? Nej. Sörväs hade inte fått det där helt. Kunde det? Men Sörväs är ingen sån här konstig... Anaconda. Nej. En smalis. Kobra. Sån. Han smet ju genom en lågenergilampa. Det hade ju inte, inte en anaconda gjort. Men håller du utsikt efter Sörväs när jag äter? För jag har inte lust att liksom bli biten i nacken. Det är en parkeringsplats där ute. Ja. Kan visa. Fan, kör du hit eller? Nej, det tror jag inte. Ja, men där ute har vi parkeringsplats. Ja. Jag vet inte om jag håller på utkik till om man slingar sig där. Om man kommer slingrande så kommer jag säga till. Han kan ju dölja sig som en stor krabbaloss. Ja. Han kanske låg inne på stekbordet utan att vi visste. Men han har inte fått upp Sörväs på menyn. Sörväsrullen. Om Sörväs kommer hit. Begränsad upplaga. Ja. Om Sörväs tittar på det här. Så kom inte till bro. Du såg ju lätt vad han vi skapade nya rullar. Vi frågade ju vad den här hette, han visste inte. Matkorven. Ja. Plötsligt var den född. Plötsligt ligger Sörväs där. Ja. Rullig klar. Perfekt. Om akvariet, han har akvariet Jonas eller vad han heter. Titta på det här. De hade flera reptilexperter ute på jakt. Ja. Har ni börjat fundera på att titta på menyn här? De där sista tuggorna kan vara extremt jobbiga i såna här utmaningar. Mm. De är väldigt jobbiga. De tar extremt lång tid. Det är som sista dagarna inom semestern. Ja. De är hemska. Mm. Men då har du satt nytt Sverige-rekord då. Mm. Sveriges största inte kebab. Tunnbrödsrulle. Ja. Den har du ätit upp. Mm. Och det har du gjort på Brogrillen i Bro. Bra jobbat. Var den jobbig? Ja, men så jobbigt när det är som korv. Ja. Det är korven som sitter stopp, som man brukar säga. Det är inte så som man blir tjockad, det är korven. Ja. Kände jag nu. Ja, det var det. Ordspråket stämde. Ja, för att du fel håll. Vi tackar i Brogrillen så mycket. Var är vi? För att vi fick komma hit och filma och att vi har en liksom... Matkommarulle på menyn kanske? Just det är ganska roligt. Jag vet inte om den finns uppe på menyn, men man kan ju säkert fråga efter den, eller? Ja. Så beställer man den så kommer man den göras i köket. Exakt. Och så tackar vi även Readly för samarbetet idag. Det gör vi. Mm. Man följer länken i beskrivningen. Säger vi så länge så ses vi nästa gång vi ses. Ja, det gör vi.